välkommen till Plugg efter plugget online. Idag är det geometri som gäller och jag tänkte att vi skulle kika lite grann på hur man beräknar volymer på några sådana jättevanliga geometriska former. Det kan exempelvis vara rätblock, som alltså skulle kunna vara en låda av någonting. Eller något liknande som heter kub. Alltså samma sak som ett rätblock fast det är lika långa sidor överallt. Eller skulle kunna vara en burk, alltså en cylinder. Och då är det så här, om man ska räkna ut volymen på de här figurerna så gäller liksom samma grundformel. Man tar helt enkelt att volymen är lika med stora B gånger H. Där stora B ska symbolisera bottenarean, bottenytan, som i det här fallet en cirkel. Och på ett rätblock så är botten en rektangel. Det kan ju vara så, eller om jag ser rätblocket så blir det där botten. Spelar ingen roll. Och om vi tar ett exempel här då. Om vi har ett rätblock. Någonting i den stilen. Och så ska jag beräkna volymen på det här rätblocket. Och så vet jag att den där sidan är 10 cm säger vi. Den där sidan kanske är 3 cm, alltså djupet. Och höjden är 5 cm. Och så ska jag beräkna volymen här. Då gäller alltså formeln basytan gånger höjden. Och då tittar vi. Basytan, det är ju botten på den här figuren. Va? Jag tänker just den här. Kikar jag ner eller kikar underifrån så är det en rektangel med sidan 10 och 3. Så det är alltså 10 gånger 3. Va? Det där är alltså stora B, basytan. 10 gånger 3, det rimmar till och med. Och så sen ska jag gånger höjden, som i det här fallet är 5. Så. Om jag räknar ihop det så blir 10 gånger 3, 30. Och 30 gånger 5 blir 150. Och då frågar jag, 150 vad då? Jo, jag räknar i det här fallet i centimeter. Då blir svaret också någonting i centimeter. Och är det en volym så blir det kubikcentimeter. Centimeter 3 sådär. Egentligen handlar det om att det går in alltså 150 stycken små kubikcentimeter. Alltså som små tärningar ungefär. Va? Så. Om jag nu istället har en cylinder. Vi tar det här. En burk av något slag. En läskburk här. Och så vet jag att den där burken har en diameter på 10 cm säger vi. Den har en höjd på 14 cm, alltså diametern tvärs över här, 10 cm, höjden 14 cm. Och så vill jag veta hur mycket rymmer den här, hur stor är volymen på den här burken, eller cylindern. Då ska jag också använda stora B gånger H. Men i det här fallet så är ju stora B, det är bottenytan där va, och det är botten på en cirkel. Eller botten på cirkel, arean på en cirkel rättare sagt. Du ska alltså räkna ut arean på en cirkel. Och då finns det ju en speciell formel för det också. Och då är det så här. Jag skriver här nu. Volymen är lika med stora B gånger H. Stora B, alltså arean på en cirkel. Du vet vad det är. Pi gånger radien upphöjt till 2. Alltså pi gånger radien, va? Så. Det där är alltså stora B. Och så gånger höjden, va? Och i det här fallet, de sätter in siffror. Pi är alltid 3,14. Gånger radien. Ja, vad radien? Om diametern här över är 10, så är radien från mitten och ut här till kanten. Va? Alltså är den 5 i det här fallet. 5 gånger radien igen, som är 5. Gånger höjden, som är 14. Slår man det på miniräknare exempelvis, så får man att svaret då blir 1099 någonting. Och samma sak här, jag räknar i centimeter och då blir det kubikcentimeter. 1099, alltså ungefär 1100 kubikcentimeter. Tack så mycket.